Otroligt vackert. Det är hårt, smått, typ. Sådär. Vad gör vi för någonting, Ken? Vad gör vi för något? Ja, jag är full. Till att börja med. Hela publiken håller med. Vi håller på att fixa kläder till vår fotoshoot. Det är det vi gör, Ken. Ja, det var det jag ville få fram för dig. Det var det jag skulle säga. Ja. Ja, men jag är dålig på det. Ja, så säg det nu istället. Ja, vi håller på att fixa lite kläder till vår fotoshoot som vi ska köra ikväll. Ja. Och det går väl sådär. Men vi löser det, tror jag. Det gör vi. Det viktigaste är att Jonas har lugn. Det blir en vana när man sminkar. Du vet, vi tjejer höll jag på att se. Ja. Vänta sig att komma till andra ögat. Då kommer han på panik. Kan du fråga igen? Vad ska vi göra nu? Nu ska vi fotografera. Ja, det var korrekt. Jag är full. Musik på sin dator. Så trevligt har vi det. Tror jag. Jag sa att det kan vara bra. Ja, verkligen.